Vi ska köra CS, hej då. Nej, ska vi göra det? Kan du göra en poll? Create eller CS? Nu har ni chansen här, chatten. Kom igen. Ingen kommer välja det ändå. Detta är ett barnförbjudet spel som kanske inte är lämpligt för dina specifika tittare. Och det kan vara värt att nämna att det är 18 plus och såna här grejer också. Vi kommer använda lite grövre språk än normalt. Oj då. Nice. Det kommer vara sjukt mycket blod. Just det. Om vi kollar, jag är en Argon Wagon här. Oh my god, det är någon där. Oh my god, oh my god. Woho! Men vi kan ju inte alla vara ett jävel. Jag dör en jävel. Den snubben, han förtjänar att dö, jag lovar. Han hade säkert såhär värsta drogimperiet och grejer. Hittar jag det? Nej, nej, liv! Hejdå! Ja, jag har ett skitbra aim, jag lovar. Ja, du får lämna. Är det där en fiende? Jag tror inte det. Hur ser jag om det är en fiende eller inte? Har de rött namn? Nja, de man ser typ det bara. Och om de liknar terrorister så är det fiende. De man ser det bara, det är en bra grej. De är mitt team, en outline. Det har de inte alls, han har ingen outline. Han är väl mitt team, eller? Alltså, det är ändå ganska fina lägenheter här. Shit. Någon är där borta, jag gör! Shit, de skjuter och sånt! Jävla våldsamma du, han är. Du dödade till ju. Wow. Du dödade Stune. What? Oh my god. Shit, shit, shit. Stune. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Shit, det är värsta kriget ju, guys. Varför kan jag inte gå nära den här? Vunnen runa, jag vann. Jag fick behålla mitt vapen. Fan vad snällt. Ja, du dog ju inte, så du är klart på det. Oh, så om jag inte dör så behåller jag vad jag äger. Mycket sense om man tänker. Varför känner jag redan nu att jag är såhär 20% toxic spelare på det här laget? Jag förstår om man blir aggressiv. Vänta, hur var det man tjänar pengar? Ja, det finns ju olika sätt. Hålla på med YouTube är ett av dem. Men hallå, min AG-wagon finns inte längre. Ja, du bytte sida tydligen. Vad fan hände där? Har jag andra vapen nu? Måste jag lära om mig allting? Men vänta, det här vapnet är exakt det. Det var för unfair så ni bytte. Fan, det här stället är asfint. Fan, det hade varit asbillyr här ifall det var i kul. Oh my god, jag blev skjuten. Okej, det kanske inte var så bra att bo där. Marcus är olaglig med CS-beslut. Jag vill att när jag får en headshot ska det stå huvudskott. Trippeldöd. Jag har en bomb i handen. Akta er. Vänta, du har lämnat köp. Var fanns din butik här? Vart fan är de säljer ifrån? Ja, de säljer det är olagligt. Jag måste bara stå i en gränd. Ah, okej, okay, det är olaglig business, obviously. Åh, en mikrovågsugn. Shit, jag tog inte med min. En mikrovågsugn. Var är du någonstans? Jag kollar inom en lägenhet när det är för. Kom på hyr, du är nu. Va, jag vann lägenheten, aktion. Max, vi kan inte låta dem vinna. Nej, det här går ju inte. Nu får vi spuppen. Morsan säger att jag får behålla mitt vapen nu. Yes! Jag har varit en duktig terrorist. Oh my god, vänta. Dör jag på riktigt eller dör nej, jag bara nej, riktigt? Nej, gå ut. Nej, men det gjorde inte ont. Ingen team damage. Jag skadar dig. Nej, du kan inte skada mig. Det är det som är poängen. Wow. Det bara kittlas lite i nacken. Du kan kniva mig hur mycket du vill. Shit, du sköt. Det var inga skämtskott, Max. Hallå. Du får skjuta med skämtskotten. Vem har målat på sitt vapen? Eller har de suttit på klistervägg? Det är som att de har köpt en ny skaper typ. Och så har de suttit på fina klister. Jag orkar. Det är så här, jag har precis varit hos tandläkare. Jag fick ett klistermärke hos tandläkare. Jag satte det på min AK-47. Hur öppnar man dörrar? Man kan inte öppna dörrar. Vadå kan inte öppna dörrar? Oh my god, jag kan öppna plankor, men jag kan inte öppna en dörr. Skojar med det? De bara, hej, öppna mig. Det ligger bara döda spelare överallt. Det är som att det redan har varit krig här. Bomben har placerat ut. Oh my god. Vart är bomben? Åh! Du sköt med nackskott i pannan! Oh my god. Oj då! Det här vapnet, jag har en 80 nu. En 80? Ja, men det är en 80. Men jag kan inte sikta med 80. Varför har den ett sikte om det inte går att sikta med den? Jag har skitshotty. Okej, jag ska testa en P90. The P90. Det här är en sån här pop. Och ta den där slice. Du kan få dra till dörren. Oh my god, vad rädd jag blev. Jag sköt 30-11 skott i ditt nacke. Oh, vi vann. Vänta, jag kom etta. Eller nej, vänta, ettan är inte till vänster. Okej. Stamsiten odödliga. Jag gillar ju det klingar alltså. Oh my god, Desert Eagle. Är den här lika stark som den är i verkligheten? Jag är CT. CT? Vad fan är det för jävla skitlag? Counter Terrorist. Nice,
Kapam! Kapam! Va? Hur dog han inte? Jag sköt en snubbe med en Desert Eagle. Det är ju fucking 50 kall en sån. Men här överlever någon så det är overkligt. Dual Barrettas, jävlar. Jag ska ha två personer. Nej. Det här är som i James Bond-spelaren. Tänk så här, det är två stycken, då är de dubbelt bra alltså. Exakt. Ja, de måste ju vara det. Så om du förlorar nu så är du ju dålig. Ja. Kolla, jag vann innan jag ska göra någonting. Oh my god, jag är blind! Shit, jag såg en sån här fotoskärm, du vet, när man ska ta fina porträttfoto. Oh my god, av elefanten! Marcus, kom här! Kom, gå upp där! Oh my god, det är en elefant! Oh my god, jag kan skjuta den! Ja! Shit! Nej. Det är exakt därför jag vill ha ihjäl er, för att inte skjuta elefanten. Ja, Marcus, vad drar vi? Jag hänger efter dig nu, var kör vi? Jag drar ner här, du vet. Jag är hur bra som helst. Jag kommer aldrig dö någonting som händer här. Nej. Kolla, alla är redan döda här. Jag hinner inte ens komma dit innan de är döda. Oh my god, det är en snubbe! Jag dör han. Jag dör honom! Oh my god, jag kommer ha det på mitt samvete hela mitt liv. Oh my god! Shit, jag vann! Jag vet till och med vad toaletterna är. Jag brukar alltid försöka kolla efter det för att det är nice att veta. Ja, det är ifall man behöver gå på tour. Ja, exakt. Oh my god, shit! Samma sak det, Mark. Alltså det var som att jag hade en sån här VR headset med en sån här virtual gaze, för att det kändes som jag blev skjuten i huvudet på riktigt alltså. Sån jävla inlevelse, du vet. Tittarna går ju uppåt. Ja, det är helt sjukt. Varför vill folk se detta? Jag fattar inte. Detta är kul. Om man kan kolla den här grejen som har så här dregel i munnen. Det är fan vad äckligt. Om man Slice bara bryr sig inte någonting om graffiti. Någon har målat upp det där, Slice. Och så bryr du dig inte ens en sekund om det. Nej, det var ful grafik. Det är gris, spöke och sen några blobbar. Jag menar inte de där fula jävla bitar. Det var asgrym graffiti på den andra stället. Oh my god, vad gör du? Han hade ju inte ens en chans. Du kunde i alla fall kört en duell med honom. Du hade klivit en ryggen, hallå. Så jävla elak. Men du skojar mitt liv. Shit, det är en snubbe här ju. Oh my god, jag dör han själv. Jag är helt responsible för hans död. Oh my god, det kommer till. Shit, alltså det här. Och shit. Det är farligt. Guys, det är farligt detta. Det är så farligt. Oh my god, Marcus, du borde sätta Tarkov, ja. Det borde du sätta Tarkov. Vad är Tarkov? Oh my god, jag dör den till! Oh. Shit, två liv är på mitt liv nu. Jag har blod på händerna, Slice. Jag har blod, deras bomb är här. Jag tar allihop! Shit, jag är MVP, jag fucking dör alla. Jag är helt skakig, så jag dör en levande personer. Det här är CS. Oh my god. Holy shit, det händer skaka som att jag är på en world record run typ. Jag kommer inte kunna skjuta en person, jag darrar så mycket. Oh my god, de skjuter alla! Oh my god! De försöker döda alla mina vänner. Kolla Slice, ser du den där varningen där på sidan? Det bada inte lava, står det. Vänta. Bam! Nej! Kolla! Nej, men du vill inte! Men det är viktigt att du bryr dig om naturen. Oh my god! Ni kan fucking dö! Jag älskar att det inte bara är jag som blir sur på detta spelet. Det känns bra. Jag är sur nu. Jag kan inte dö om man. Ja, det är det. Du fick en nackskott i pannan av självaste Stamside han själv. Alltså, jävla fan. Det är ju pinsamt, Slice. Kolla, och du hade inte ens tid att kolla på de här gubbarna. Kolla på dem. My god. Shit, du är fan en jävla mina där typ. Eller så är det någon som har tappat sin telefon och så är han en notis på. Jag såg en snubbe i ditt kort. Ja, men den jävla snubben alltså. Shit, den dör alla! Oh my god, Maple. Alltså han, den här Maple-snubben, han är fan så gott som död va. Alla man ska få varsin nackskottspanna alltså. Där är han! Shit, dör han! Vad är det för nackskottspanna? Shit, jag dör igen! Oh my god, alltså. Ja, fucking dör alla, alltså. Jag dör, jag fucking dör alla! MVP, kolla, trippel! De kallar mig Marcus the Triple, alltså, fy fan. Nu är man ju imponerad. Oh my god, det är någon jävel här. Jag tror han har en pistol. Aj. Jag börjar flippa. Shit. Oh my
frågar, han är här, den där jäveln! Du är nästan... Det är jag! Nej, det var inte jag. Oh my god, det är en still snubbe. Hans kompis kom fram och bara, fan varför joinar du inte gamet, jävel? Och jag har fått min veckopeng. Okej, men nu jävlar. Shit, vad mycket låda. Vem är det som flyttar? Ska de flytta in? Oh my god. Shit, jag tror jag hittat han som flyttar in, för han är sur över att jag är vid lådorna. Han försöker skjuta mot mig. Oh shit, här ligger många döda. Här har det varit krig nu. Shit, jag har en bomb. Jag måste ha somnat med bomben i handen. Va? Vem var det som la världens jävla stinker där i början? Jag är rökt. Jag har en bomb i handen igen. Jag trodde jag skulle vara bra på detta, men jag droppar bomben. Oh my god, det är en snubb jävel. Han, oh my god, hur kan han inte dö av mina skott? Är de gjorda av plast eller? Jag fattar det. Åh nej. Dö fan. Jävel. Nu ska han dö när någon annan skjuter honom. Jävla elaj. Kom av med den skulle personen skott bättre. Det var jag, hallå, det var jag, hallå. Var är du? Oh my god, det är någon som försöker göra mig blind nu. Han tror att mina ögon är det som gör att jag kan sikta bra. Är det inte det då, eller? Jo, han har ju rätt. Jag sa aldrig att han hade fel. Oh, jag skriver in mitt telefonnummer. Okej. Okay. Jag dör, jag orkar inte. Eller skriver in mitt telefonnummer. Min lösenordet i den där bomben var mitt telefonnummer. Varför är vi så... Har vi förökat oss? Alltså, vad? Hur snabbt går tiden här? Hinner man liksom föröka sig och få fler solo? Varför har jag dåligt vapen? Har jag plockat upp någons jävla AK? Okay. Finns det så här lost and found? För jag måste hitta mitt vapen. Huggde du mig i ryggen lite grann? Jag kände liksom lite knivskott i ryggen som kittlades. Oj, oh my god, det där var en headshot. Det var väl för fan en headshot. Jag sköt Marcus, Max i huvudet. Jag sköt Max i huvudet. Oh my god, någon sköt mig i huvudet. Varför har den här snubben en så här liksom semi-machine gun-grej? Det kan du också ha. Fan, men det är ju fusk. Nej, de är jättedåliga. Det är så här emot så här Geneva Convention. Han dödade det... alla och du bara... Okej, okay, det är vad man kallar noob-vapen, okej? Okay? Mot noob är de bra. Så... Oh my god, dude. Men nu har jag betalat för andra vapen. Kan jag sälja det vapnet? Är det någon som vill köpa? Pum. Oj. Oh my god. Jag fastnade. Jag ställde mig i klet. Eller har nej, vi vann. Okej. Okay. Oh my god, rankar du nu? Du måste ranka. Oh my god. Har jag rankat? Jag vet inte. Eller? Nej! Nej! Va? Det är långtryck, nej! Nej! Skämtar du med mig? Jag fattar inte så mycket ålder. En pixel ifrån en rank! Kan han dö eller jävla max-mix? Alltså, han ska fan få max av min mix. Vad är det som händer? Oh my god! Jag bara skjuter alla bakifrån! Fan, han dog. Oh my god, det är så mycket personer här! Varför dör det alla? Titta, Martin, jag måste byta till. Shit asså. Alltså. Man får ju adrenalin. Det är som att skata och trilla. Jag blev skjuten innan jag dog. Eller jag menar... Oj, sorry. Vad hände? Jag sköt dig innan du dog. Oh my god. Ni spankille ju. Ni sitter där med tält liksom. Fy fan. Du skulle aldrig göra något. Så jävla elaj. Du, jag känner igen den här banan från Roblox. Roblox? Jag har spelat den här banan i Roblox, har hört. Det finns ingen CS i Roblox. Jag vet ju hur den här banan går, att jag spelade Roblox. Varför har de härmat Roblox? Då är det ju inget att skylla på om du förlorar. Vart går ni? Oh my god, du, bo, bo, bo. Vi går. Chicka ba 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 ba. Chicka ba ba ba. Chicka ba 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 ba. Hur kan han inte dö? Men Stina, din jävla skia! Med ögon så fina. Nu ska vi se vad veckopengen kan skrapa upp. Allting nej. Som man tar i sina egna händer. Nice, kan du sluta? Du kan ju dö, Max! Jag går åt håll ingen någonsin har gått innan. För. Där är en snubbe! Kan du höra honom? What the hell? Dumt det ser ut när han har vapen i alla händer samtidigt.
Markus, vad är det där du gör? Du kan fan dösa, Max. Jag orkar inte med dig, Markus. Du kan fan dösa. Du kommer alltid till mig. Oh, jag träffar alltid på dig varenda hörna. Ja, jag är överallt och ingenstans samtidigt. Ni har blivit terrorister. Man swappar. Ah, det var inte Max! Ja. Shit, jag dödade fel, Max. Oh my god! Hur kunde du? Jag är redan död. Jag råkar. Jag hör typ folk skjuta. Oh my god! Oh my god, shit. Jag var rädd. Oh. Marcus hade ju allt. Det här är ett skräckspel. Ja, ni kan fucking dö alltså. När vi körde Fortnite sist och körde Mario Kart och jag vann över alla er, så blev ni jätteledsna över att jag vann. Ja, ni satt ju och grät i samtalet. Marcus är för bra och han är snygg också. Vad är det här vi hittar oss? Men dö någon gång! Man förväntar sig att liksom när man skjuter någon 1000 år så ska de lägga sig ner. Men så står han nu. Du gillar att du letar efter någon, men alla är döda. Är alla döda? Nu måste du vara rank 2 här, annars är det något fel på spelet. Du är rank 2! Vi måste inte köra det här. Och där är streamen över. Vad?